svansen. Mer, mer. Klart du ska ha en till. Mer, mer. Absolut, bara. Mer. Varsågod. Kör på, kör på, kör på. Här för fan. Varsågod, Baxe. Så jävla. Du, Baxe. Det är jävla fyrkaja. Har du en till eller? Du vet den där ordningen. Ja, som du brukar säga. Jävlar alltså. Få med. En till. Kör nu. Absolut. Fan. Hör du fattat? Fan, har du burkar? Fanns det, vet du, den där hovingen? Det är så jävla fullt! Har du satt det bra? Åh, mer! En till, Bamse. En till. Det är bra, Bamse. Kläm fram med dig nu. Vad har du receptet till dunderordningen? Helvete! Jag sör på honom för redlös. Jag säger det till kameran, sista. Helvete, jag misslyckades. Bamse blir för full. Jävlar! Loss. Nej! Hjälp mig! Hjälp mig upp! Hjälp mig!